Hallå, nu sitter jag här med en liten kiss i knät. Mm. För första gången någonsin som du faktiskt vill sitta i knät när jag har tvingat upp dig. Faktiskt, och vad ska vi göra i den här filmen, Anna? Ja, idag så ska vi reagera på våra populäraste klipp. Mm. Och ska jag vara ärlig så är jag lite, ja vad ska jag säga för känsla? Alltså lite, inte orolig, men liksom, ja vad man nu ska säga. För att jag vet ju att den där vi berättar om Abbe finns med. Mm. Och jag har inte kollat på några ABBA-videos sen vi gjorde dem, för att jag klarar inte av att se dem. Nej, jag vet. Jag börjar bara lipa hela tiden. Det vill säga, vi kanske inte kollar på just den videon. Nej, vi kanske inte riktigt orkar det. Nej, men om jag ska dra våra topp 5 mest sedda klipp så är vår populäraste En dag i stallet med Emma och Anna, 5 år gammal, 136 000 visningar. Och sen så har vi en bubblare som har kommit upp nu väldigt snabbt det senaste. En dag i stallet, summer edition, älvstrands.se, för 2 år sedan, som också har 136 000 visningar. Så snart kommer nog den att gå om den här som har allra mest visningar. Oj då! Och den har varit etta väldigt länge. Sen vår topp 3-video är Abbe ska tas bort, som har 118 000 visningar. Och topp 4, en dag i stallet med Emma och Anna på Lundbacken, 117 000. Och topp 5, flytten av hästarna, som har 105 000. Den mysig, den har jag faktiskt tittat på lite, va? Ja. Så vi har alltså 5 videos över 100 000 visningar. Snart har vi en till på G här, ser jag. Mm. Men ska vi ta och börja kolla på vår En dag i stallet med Emma och Anna. Det här var den första En dag i stallet-videon som vi gjorde, och den är väldigt rolig, kan jag ju. Ja, och det måste nog typ vara en av de absolut första stallvloggarna som finns på YouTube, kan jag tänka mig. Ja, men jag tror det. Det är därför den har fått så många. Och den är, har ju som sagt några år på nacken. Det är många som har liksom hunnit kolla på den, kan man säga. Ja. Tjenare allihop! Nu är vi på väg till stallet och vi hade tänkt göra en film en dag med Emma och Anna i stallet idag. Men eftersom jag är lite för het för att visas så kommer jag vara filmmannen och Anna, ja, the movie star. Stabilt filmat, Emma. Ja, alltså det är ju det här. Det märks att det här var före vår tid. För vi gjorde inga seriösa videos på den här tiden. Och för det första, det låter som att jag ska börja skratta typ hela tiden när jag pratar. Och så är ju också det här ett bevis på att kvinnor kommer tydligen också i målbrottet, fast lite senare. För jag har ju mörkare röst nu, tycker jag. Ja, eller hur? Men det går ju lite långsammare för oss kvinnor. För det har man ju märkt, alltså vi filmade ju det när vi var små också. Det har liksom gått väldigt långsamt. Väldigt spännande. Nu är vi på väg. Och ja, vi hörs där senare när vi kommer fram. När vi har fått köra om den här segerjäveln. Ja, här ska jag visa ett, vad heter det? Ett knep som jag hade lärt Tage. Och det filmade i typ flera minuter. Han ville inte. Ja, vi hade inte lärt oss att klippa på den här tiden. Det är roligt, jag tycker att den här filmen är ganska trökig att kolla på. För att den är så seg och sådär. Men jag vet att många som kommenterar tycker att den är asrolig. Alltså vi gör ju vissa roliga grejer ibland, men jag tycker att den här filmen är ganska dålig, to be honest. Ja, ja, det är för mycket filmat på varje steg. Ja, exakt, istället för lite snabbare. Åh, Tage! Annars säger alltså, kom nu, ketchup, så går vi. Jag har lite segreaktioner. Tage har inte alltid varit särskilt lydig. Det är inte delvis fortfarande. Det här är faktiskt en rolig del av videon. Now it's time for the riding. Och du blir Siri rädd. Så där gjorde jag senast, var det förra veckan? Ja. Och då trodde jag att jag skulle ramla av. Ja, baklänges, man vet ju aldrig vad som kan hända. Det här är avslutet på filmen. Avslutet, alltså det är så roligt. Som sagt, så himla planerade videos. Och här kommer då vår... Här är jag och Emma. Och här kommer då vår näst populäraste video då. Hallå allihop! Idag ska vi spela in en film som jag tror att många har längtat väldigt mycket. Okej, nu har vi faktiskt lärt oss att presentera videon i alla fall, även om det blir lite missförstånd där i början. Ja, och jag syns knappt. Ni önskar ju En dag i stallet, och
Nu är det ju sommar, så det innebär att hästarna går ut i dygnet runt. Så då tänkte vi att vi gör en idag i stallet summer edition helt enkelt. Okej, vi har ju tydligen inte riktigt lärt oss att klippa här heller då. Nej. Typ om vi spelar in videos nu och det blir lite så här att vi stakar oss på ord och sådär, då brukar vi ta om allting för att det ska bli ett bra flyt i videon. Ja. Eller klippa om det nu går, men det gjorde vi uppenbarligen inte här. Och det sitter ju som berg! Åh, babsen! Åh, det är den sötaste kvinnan! Ja. Och en till sak som är väldigt bra för hästar som bränner sig. Det var sådana här flughuvor med nosnät här. Det här är nosnät. Still using that? Sådär, då ska vi ut och galoppa då, så hörs vi efteråt. Ja, vi kan inte direkt filma när vi rider. Nej, det blir skönt när vi är tillbaka till sand. Yeah. Ja, okej, okay, så då har vi alltså bara filmat när vi grejer i stallet och ingenting när vi rider. Det var ju väldigt tråkigt. Ja, väldigt tråkigt. Det försöker vi också vara bättre på numera, att vi faktiskt filmar i alla fall lite grann varje gång som vi rider. För man kan ju ta, det blir ingen ordentlig stallvlogg om du inte har ridning också, eller vad du nu gör med din häst i dagen. Nej, precis. Lite skumt får jag säga. Och den här filmen, ja, den tycker jag också är ganska tråkig, to be honest. Ännu tråkigare än den förra, för den här är lång också. Och den har ändå 136 000 visningar, så det där med hur bra filmerna är och hur mycket visningar de har, det har typ ingenting med varandra att göra, har vi lärt oss under åren. Precis. Okej, den här filmen är alltså typ 24 minuter lång. Och det enda som jag har gjort, det har varit att hästarna står inne i stallet och vi borstar och grejer med dem. Oh. Och nu är det bara fjärde mest sedda video då, för vi hoppar faktiskt den om Abbe. Mm. För den är bara hemsk. Känner jag. Mm. Och den här är från 24 oktober 2014. Och det är ännu en dag i stallet. Mm. På Lönnbacken. Så att nu ska vi få höra på min otroligt vackra morgonröst här. Ja. God morgon allihopa. Nu är det så att jag och Emma tänkte att vi skulle spela in en dag i stallet med Moana. Jag gick upp för typ 2 minuter sedan, så därför jag har världens morgonröst. Och nu ska jag gå och väcka Emma. Det är därför jag pratar så tyst, jag ska gå väcka en god. Gubbaldad, fågelsjögan glatt. Alltså, det här är så roligt. Ja. Jag vet inte om ni har varit med om det, men när man ska sjunga och liksom inte hinner ta tillräckligt med luft, ja, eller om man har för mycket saliv i munnen, då blir det så här. Alltså det är som att någon sätter locket på i halsen. Mm. Det hände mig här. Det var därför god morgon. Och då blev det att jag tror dessutom att jag var vaken redan. Ja. Bara att jag skulle låtsas sova. Alltså jag skulle ju sova egentligen, men jag hade ju vaknat om mig själv. Ja. Det var på den här tiden som Tag och Boppen stod i stallet. Mm. Mm. Ja, jag ska ställa mig här. Vi hade ju ingen lösdrift på den här tiden, utan då hade vi bara de här 4 boxarna i stallet. Ja. Vad mycket helare och renare stallet var på den tiden. Nu har någon liten bäver ätit upp boxarna. Mm. Det vill säga Fokus och Abbe också, va? Ja. Det här är kul, nu filmar vi när hästarna ska ut. Men ja, det är ju så, det är 6 på morgonen helt enkelt. Ja, värt att filma det. Why? Mm. Nu jävlar! Det här är lite kul faktiskt. Vad söt du. Och du hade så långt hår. Ja, det var på den här tiden innan jag började bleka sönder mitt hår då. Då hade jag mitt naturliga, långa, tjocka, vackra hår som nu inte finns längre. Fast det var inte tjockt i topparna faktiskt. Nej. Vi försökte se till Emma att hon skulle klippa av en liten bit så att det blev helt jämntjockt. Men nej, det ville hon inte. Nej. Och det här var ju då på den här tiden innan vi hade fri tillgång på hår också. Nu var Emma jätterolig och låtsades bajsa där också. Och jag kommer för övrigt ihåg den här dagen. Det var den första riktigt kalla dagen den här hösten. Så det var så sjukt kallt. Jag var tvungen att dra på min ridkjol. Och jag bara frös så mycket. Och tyckte så synd om mig själv. Tag har inga prickar. Men gud nej. Mockningen kom. Tag har inga prickar. Han är nästan vinröd istället. Wow. Kolla vad proffsigt. Mm. Och jag kommer ihåg att vi fick lite, inte panik, men det blev lite stressigt att filma för att det blev så himla mörkt så fort. Mm. Okej, nu är det dags för vår femte mest populära video, flytten av hästarna. 105 706 visningar i dagsläget.
Och det här är ju mångas favorit, Anna. Ja, och det är nog min personliga favorit också faktiskt. För att jag tycker den är så himla härlig. Jag får typ tårar i ögonen när man ser hur glada hästarna är när vi släpper dem i hagen och sådär. Och ja, jag har kollat på den många gånger faktiskt. Det är inte så att jag brukar sitta och kolla på våra videos sådär frekvent. Kanske någon specifik tävling som man hade bra känsla på sådär. Men annars brukar jag inte kolla så mycket. Men den här har jag kollat på flertalet gånger faktiskt. Den är väldigt mysig, så den kan vi rekommendera er att spana in. Men vi kan ta och visa lite bara när vi liksom släppte ihop hästarna i hagen här på gården. För de blev så himla lyckliga. Och då var det bara tag och boppen då. Åh, vill att jag räknar ner och pappa släpper hoppet typ på tre. Åh, oh, vad härligt. Älsklingarna. Kolla vad glada de är. Kolla vad glada de är. Jag bara börjar gråta då. Precis, bredvid mig. Oj. Andra. Alltså de var så söta, för de var ju vana vid att gå i små. Kolla, de springer precis bredvid. De var ju vana vid att gå i små såhär grusrutor. Och nu kommer de till en stor gräshage. Tänk vad lyckliga att de blev då. Alltså, måste springa men måste äta samtidigt. Ja. Wow, vad blank Bobsy var. Ja. Härligt. Oj, oj, oj. Busar. Nu har vi inte ta bort en harv tydligen. Men det gick bra ändå, inga hästar skadades. Vi ställde oss i vägen och sen så flyttade vi på den. Här är de så fina. Boppen är ju inte sån häst som liksom brukar bocka sådär jättemycket. Men gör han det, då är han verkligen glad. Det kan man verkligen konstatera. Jag tjugo och springa lite här. Oj. Åh, oh, wow! Älsklingarna. Oj, galopp och byte med. Det var jag, det var inte tagen. Det var faktiskt slutet på tagen. Vi är inte vana med att kunna springa så här. Och nu rejsar tagen väl? Nej, okej, okay, det är väl inte. Vi får tag i fullt blodet här. Oj! Oj, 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 ni förstår, om Boppen bockar tre gånger i samma video blir han superduper happy. Då tänker man ju extra mycket på alla hästar som inte får möjlighet till det här. Att så här glada blir ju de när de faktiskt får gå i en så stor hage och verkligen vara hästar. Ja. Och det är så skönt att kunna erbjuda dem det, för det kunde vi inte på det stället som vi stod på tidigare. Vi gjorde vårt bästa för att liksom... Ja, anpassa oss så gott det gick efter hästarnas bästa. Precis. Så blev det ändå inte helt hundra. Men det var sån, känsla att ha liksom köpt sin egen gård. Vi hade fixat i stallet så att det var fint och precis så som vi ville. Och så bara åkte vi och hämtade hästarna, släppte dem i hagen. Och då, det syns på dem att de bara frihet liksom. Ja. Ja, det var så härligt. Det var så sjukt härligt. Men det var våra... Ja, mest sedda videos. Lite varierad kvalitet på dem, får jag erkänna. Jag tycker att vi har blivit bättre med åren på att producera bra innehåll. Men vet du vad jag tänker att vi kan reagera på i nästa video? Nej, vadå? Våra gamla så här skojvideos. Alltså vi gjorde ju en del sketcher och sådär förr i tiden som är, alltså vissa är faktiskt väldigt roliga, får jag erkänna. Ja, det är de. Så att det låter som en bra idé. Och jag vet att det är många av er som önskar att vi skulle kunna göra en sån här old school video där vi liksom filmar allting och inte klipper så mycket, för det gör vi ju mycket i dagsläget. Och vi ska väl se till att fixa en sån video till er kanske. Kanske. Då kanske det blir lite fail, det får vi se. Men hörni, ni får ha det så bra och tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Ifall ni gillar vår kanal får ni jättegärna prenumerera på den. Och ifall ni vill spana in det här sista klippet som vi visade nu, där vi flyttar hästarna, får ni jättegärna spana in det här också. Ha det så bra, så syns vi igen i nästa video. Det gör vi! Hejdå!